Tjena tjena på, välkomna ska ni vara till en helt ny video. Idag som ni ser på titeln så är det en youtuber som har gjort en låt till mig. Eller om mig. Eller, ja. Ni kommer få se, vi kommer gå vidare till den. Jag är så jävla hypad för att lyssna på den här, jag har hört den här innan. För att, jag kommer förklara varför jag har hört den här innan. Men jag har faktiskt inte sett musikvideon, han har precis laddat upp den. I alla fall innan vi kör igång så vill jag bara förklara vad detta handlar om. Okej, okay, så i lördags så hade jag min 12-timmars stream. Och vi körde en typ talangjakt. Och den här youtubern var med i den här talangjakten och han hade med sig den låten. De hade typ på sig en kvart eller tio minuter, en kvart att skriva en låt. Och den här youtubern skrev sjukaste barsen. Ni kommer få se vilken youtuber jag snackar om. I alla fall den här låten heter Hubba Bubba Dansen. Och ni som inte vet vad Hubba Bubba Dansen är, det kanske är bra att veta vad det är innan vi kör igång. Det är en målgest på FIFA som fanns, jag tror det finns fortfarande kvar. Men det är att när gubben gör så här med sina händer så gör vi Hubba Bubba Dansen. Jag gjorde den hela tiden under FIFA 18. Så att han började kalla den för Hubba Bubba Dansen. För jag gjorde den emot honom. Nu märkte jag att Eiffeltornet hade ramlat, så vi sätter tillbaka den här nu. I alla fall, så att den här youtubern hade, eller brukade kalla den för Hubba Bubba Dansen. Så jag började också kalla den för Hubba Bubba Dansen. Så det blev en grej på min kanal att Hubba Bubba Dansen är den här dansen. Så att i alla fall, den här låten heter Hubba Bubba Dansen. Landade lite om min kanal, lite roast mot andra. Så att det är jävligt rolig låt. Han har gjort en musikvideo till den också. Så att han gjorde den under en dag, det är helt sjukt. Så att vi ska gå igenom den och kolla nu. Så att vi ska se det, jag tror fan det här kan bli en sjuk jävla musikvideo, sjuk låt. Så vi ska kolla på den nu, glöm inte tumme upp. Checka hans kanal och checka den videon i beskrivningen. Snälla boys, gå in och stå på hans kanal, in och kolla på den videon. Och gå in och like hans musikvideo. I alla fall, vi sätter på oss mina hörlurar. Så kör vi igång musikvideon helt enkelt. Turk så det är detta bara så nu är. Vi kör 3, 2, 1. Okej. Okej. Intressant intro, okej. Bara en hubba på balansen, okej. Han är också en FIFA-youtuber. Let's go. Han gungar lite, okej. Oof. Damn! Hashtag hubba dansen. Hashtag palestinska armén. Fria Palestina från den Nina som är dina. Outros och kris och fada. Okej, så vi pausar här. Som ni hörde så sa han, så han säger fria Palestina som är kris och fada, som är dina outros, kris och fada. Så ni som följt min kanal, ni vet att jag har mitt intro. Den där intron, fria Palestina från den, ja i alla fall. Den, jag kommer lägga upp den nu här. Så jag säger Palestina, get free from the Nina. Fria Palestina from the Nina. De som har gjort den låten heter Chris och Farda. Så att han sjunger bara om dem till exempel i mina outro. Så att vi sätter på, nu kör vi. 18 år sedan han började trada. Oh shit, trader från Palestina. Oh shit, god damn. 18 år sedan jag började trada. Oh shit. Jag är trader från Palestina, absolut min fucking bror, absolut. Du live och du streamar, det är bara på Skype, jag ska vinna. Dansen, rami kan den luta dig framåt och skaka på kroppen. Oh shit. Hubba bubba dansen. Hubba bubba dansen. Rami kan den luta dig framåt och skaka på kroppen. Yeah. Let's go bara. Mattias, din lilla pajas, åk hem eller stick hem till Haida. Du är bajs på rappa, du är bajs på FIFA. Jag fattar inte ens varför du inte är banna. Jag skjuter dig i pannan, du borde haft ett pannband. Där du som Mattias, eller fucking retard. Du är inte värd en krona, raden är grova. Akta så att du inte fucking börjar gråta, yeah. Holy shit, okej. Det där var bars, det där var slaktish, fri slaktish. Det där var fucking, ja det var bars, det var lite roast. Okej, okay, så ni som inte vet, Mattias är en av mina subscribers på kanalen. Han har supportat kanalen sjukt mycket, han är en av mina bröder. I alla fall, så han Mattias var också med i den 12-timmars streamen. Och han var också med i den här talangjakten. I den talangjakten så roastar Mattias Baran, okej? Okay? Han roastar Turks HD. Så Turks HD kör direkt efter och roastar tillbaks till honom, okej? Okay? Förstår du vad jag menar? Så det blev att han roastar tillbaks, okej? Okay, nu kör vi. Nu drar han en rad mot Haidar. Haidar, ni som vet vem Haidar är. Förmodligen ni som, de flesta av er som följer min kanal vet vem Haidar är. Han är min broder. Okej, nu kör vi. Haidar är så gay när han börjar sjunga. Rami är så fet när han dansar hubba bubba. Yeah! Och de sa till mig, varför så kaxig? Men gumman du är kattig. Detta är bara once in a lifetime. Detta har hänt och gräver allt. Yeah, yeah. Oh shit! Yeah, yeah.
Oh boys, what the fuck är det här? What the fuck, Baran? Jag kan fortfarande inte tro att Baran gjorde detta under en dag. Så vi hade min talktimmarsrum igår för mig när jag spelade in detta. Och han la ut den här videon för typ 10 minuter sedan. Det är helt sinnessjukt alltså. Att det här är bara bars. Det här är en sjuk jävla låt. Så att i alla fall, om ni tyckte om den här låten, om ni tyckte om den här videon, fan, tumma upp den här videon, gå in på hans kanal, länk i beskrivningen, första länken i beskrivningen, in och tumma upp hans video, in och subscribe på hans kanal, för god damn, det här var good shit. Jag måste fan lyssna på den igen, nu utan paus, okej, nu utan paus. Shit. Hashtag Hubba dansen, hashtag palestinska armen, fria Palestina från den Nina som är dina, Alplos och Krisofada. 18 år sedan han började trada, Rami the trader från Palestina. Yeah, bara, let's go! Du live och du streamar, det bara på Skype, jag ska vinna. Hubba Bubba dansen, Rami kan den luta dig framåt och skaka på kroppen. Yeah, yeah. Hubba Bubba dansen. Bubba dansen, Rami kan den, luta dig framåt och skaka på kroppen. Yeah, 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 let's go bara. Mattias, din lilla pajas, åk hem eller stick hem till Haida. Du är bajs på rappa, du är bajs på FIFA. Jag fattar inte ens varför du inte är bannad. Jag skjuter dig i pannan, du borde haft ett pannband. Där du som Mattias, eller för din vita. Du är inte värd en krona, raden är grova. Akta så att du inte fucking börjar gråta. Yeah, yeah, Haida är så gay. När han börjar sjunga, Rami är så fet. När han dansar hubba bubba. Vad de sa till mig, varför så kaxig? Men gumman du är kaxig. Detta är bara once in a lifetime. Detta har hänt och kräver allt. Yeah, yeah. Ah, yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Baran på din. Jävlar. För bra, Baran, let's go. För bra, jag tycker han förtjänar en sub för det där. På riktigt boys, om ni inte fanns på hans kanal, gå in och sub på honom, okej? Okay? I alla fall, jag hoppas att ni tyckte om den här reaction-videon. Om ni vill ha mer reaction-videos, tumma upp den här videon, subscribe på kanalen. Shouta till Baran, Turks HD, för att den här sjuka jävla låten, Hubba Bubba den heter Baran, Hubba Bubba Dansen, official music video. Så att, jag gillar den bara, jag gillar den sjukt mycket. Så i alla fall, ni får ha det så jävla bra boys, glöm inte att ta upp den här videon, subscribe kanal om du är ny, så ses vi i nästa video. I nästa gång av den här videon, glöm inte att adda mig på Snapchat, jag lägger upp en Snapchat-kod här, så skanna den, adda mig, så ses vi i nästa video. Ha det! Hashtag, hashtag, hubba bubba dansen, hashtag, hashtag, palestinska armen, fria Palestina från den Nina som är dina, Alplos och Krisofada. 18 år sedan han började trada, Rami the trader från Palestina. Du live och du streamar, det bara på Skype, jag ska vinna. Hubba bubba dansen, Rami kan den.